Här har ni ett tidshål, en länk till historien. Staden som försvann i rivningsepoken. Hörnhuset i kvarteret Oktanten är det som finns kvar från de försvunna stadsdelarna i Göteborg. För 50 år sedan såg stan ut så här. Halva stan bestod då av de för Göteborg så typiska landshövdingehusen. Många byggda under slutet av 1800-talet. Nu finns bara ett dussin kvar från den tiden och detta är det enda med välbevarad interiör och exteriör. Vi försöker behålla skärmen i det gamla huset så mycket det går. Vi byter ut vissa byggdelar som var riktigt dåliga. Andra har vi jobbat mycket med. Vi har till exempel slipat ner den gamla träfasaden så att man har kunnat måla upp den igen. Så det var fyra killar som gick och slipade med maskin i ett par månaders tid. Det var inte gratis, men det blev fint. Två utav 10 lägenheter blir originalutförande med lister och kakel och klinker och så vidare. Så jag tror att vi har räddat det som räddas kan. Det har ju varit en jättefin virkeskvalitet i den här byggnaden. Bräder som har varit otroligt långa och riktigt fin kärnfura rakt igenom. Kakelugnarna är jag rätt stolt över att vi tog beslut om att demontera de gamla kakelugnarna som fanns i huset och återbygga dem. Samtliga lägenheter kommer få varsin fungerande kakelugn. Ja, de här skorstenarna var ju väldigt, väldigt dåligt skick så att de har vi ju plockat ner till vid taket genomförningen. Sparat, plockat ner det gamla teglet och sen murat om dem. Och det här tror vi väl är rysligt nära som det såg ut när huset var nytt en gång. I mitt tycke väldigt vacker krona. Thank you.